film och musik, filmscoring. Vi har precis haft en introduktion som har gått igenom filmens historia från stumfilmen, där vi förstod oss på att det var väldigt, väldigt svårt med den teknologi som man hade förr i tiden att printa ljud på den bandbredden som fanns tillgänglig. Därför fick man kompromissa. Man kunde ha en rörlig bild, en sekvens av fotografier som klipptes ihop, ungefär som en timelapse görs idag, för att skapa sin första film. Och vi har också pratat om hur samarbetet mellan tonsättaren och regissören, hur dialogen och analysen om samspelet, nyckelteman som ska beskriva och förstärka filmens utveckling och karaktärer, hur viktig den dialogen är. Vi har också tittat lite grann på hur man idag involverar modern teknologi i traditionella symfoniska orkestrar. Med andra ord så har formandet av kompositioner som är anpassade till just filmer förändrats drastiskt och gett tonsättare som mig själv och som så många andra verktyg att faktiskt förverkliga sina drömmar. Och det är där ni kommer in också, att experimentera med detta med hjälp av modern teknologi. Jag tror att den här uppgiften, det här uppdraget, det här utvecklingsområdet kommer att vara stimulerande, det kommer att vara roligt, det kommer att vara kreativt och spännande på många, många sätt och vis. Och jag har delat material med er, presentationen som jag haft i lektionssalen, och det finns en uppsjö av spännande länkar där ute som jag också kan tänka mig att dela med er alla. Så, låt äventyret börja.